Dags att börja såga igen och då får vi rulla på en ny stock på sågbänken här. Men då får vi börja starta hydraulpumpen. Upp med stockstöden. Jag har inte visat dig hydraulsystemet på den här sågen, va? Det tycker jag vi kollar på idag. Vad tror du om det att titta lite på hydraulsystemet på den här sågen? Eller vad vi har här? Jag ska bara hänga om med hörselskydden. Vi köpte ju den här sågen med hydraulpaket. Och då ingår det vissa saker i det hydraulpaketet. Det vi inte har med som ingår i ett sådant standardpaket, det är stocklyften. För vi tänkte redan från början att vi vill ha ett eget stockbord till. Och då tyckte vi att det var inte lönt att lägga pengar på en stocklyft i det här läget. Alltså någonting som kan lyfta en stock ifrån marken upp och låta den rulla på sågbänken. Men annars så är det en standarduppsättning kan man säga här på. Och det finns även några lite tillval som inte ingår i standardpaketet också med hydraulsystemet. Bland annat så är det en klämma som kan klämma ihop ett block och dra ner det mot sågbänken. Och så finns det numera också en blockvändare som kan vända ett block. Men låt oss titta på de grejerna som följer med standard här. Vi börjar med de här stockanhållen eller stockstöden som jag körde upp där. Och det är ju till för att när en stock rullar på här så ska vi kunna klämma den emot de här stockstöden. Det är 4 stycken stockstöd på den här. Och den är också då fixad så att den är vinkelrät mot själva stockbädden eller sågbädden här. Så att man vet att man får vinkelräta grejer när man gör ett block eller så att det blir vinkelräta ytor där. Och den går att justera med de här skruvarna här så att mäta in. Men det sitter redan kalibrerat från fabriken här då. Och så ser du här att det är kedjor ner här. Och den där kedjan, den dras här när den ska ner med den här stången. Och den här stången är fäst längst bort i en hydraulkorv som nu då är indragen så mycket som möjligt. Och sedan så när man trycker ut hydraulkolven där så kommer den här stången att röra sig framåt. Den här kedjan kommer att dra ner själva stockstödet. Och då undrar du hur går det till när man får upp den då? Jo, här på andra sidan så sitter det en motsvarande kedja som sitter fast här borta och in och så kommer liksom upp här på baksidan av själva stockstödet. Så då har vi rullat på stocken mot stockanhållen här. Och nu så kanske man vill placera stocken riktigt snyggt i längsled på sågverket. Och det här sågverket har grym hydraulik för detta. För vi har en nivårulle här. Vi har en nivårulle där borta. Den här nivårullen är utrustad med taggar, en taggrulle. Vilket gör att när den höjs upp så kan man rulla den här. Och dra stocken fram och tillbaka till den positionen du vill ha. Den här kedjan gör att själva nivårullen kan röras fram och tillbaka. Och kedjan går in till en hydraulmotor som sitter här. Här sitter en hydraulkolv här under. Som höjer och sänker.
Den här nivårullen skiljer sig mot den främre. Den är slät. Och ja, den är precis som den främre, så är den ju har ordentliga lager. Men den här rullar helt fritt. Och det gör ju att när man höjer själva stocken över stockhyllan med de här nivårullarna, så kommer den lätt att rulla fram och tillbaka, så du kan lägga den precis i rätt läge som du vill. Beroende på stockens form så kanske man vill vrida den lite medsols motsols, och då tar vi hjälp av den här kedjan med de här, låt oss kalla det hakarna. Så när stocken ligger här på, så kan man köra den här kedjan åt båda riktningarna för att vrida stocken. Och den drivs av den här hydraulmotorn här. Och den är lite halvmåneformad här, så att stocken liksom trycker ner på kedjan. Och det går också att trycka upp själva den här stockvändaren med en hydraulkolv som sitter här nere, så att den inte trycker på stocken. Och det underlättar ju också om man kan få upp den lite ovanför stockhyllorna här. Och så kan man justera stocken så man får den helt perfekt. Så nu har vi den helt perfekt för att börja sågningen. Nästan. Vi måste göra en sak till. Nu har vi vridit stocken rätt med stockvändaren. Men fäller vi ner stockvändaren nu, då kommer ju kanske stocken att glida iväg eller snurra tillbaka. Så vi måste få fast stocken på något sätt. Det är då vi använder oss av stockklämman som finns här. Den kan man då köra upp en kolv och sedan trycka fast stocken mot de här stockstöden, stockanhållen. Den här kolven kan gå upp ungefär 24 cm, 25 cm eller någonting sånt ovanför stockbädden och trycka på stocken på den nivån. Den drivs av en hydraulkolv här nere, och den är lite så att den kan leda sig här också, så att den följer trädstockens form. Själva den här klämfunktionen, den bygger på en hydraulmotor som sitter här bak, med, som driver en kedja som flyttar den här enheten fram och tillbaka för att klämma. Så att när man klämt fast och stänger av hydraulventilen där, så är det det som gör att det klämmer ihop stocken, klämmer fast stocken. Och den är ju riktigt kraftig, så man kan vara lite försiktig när man kör, så att man inte gör för stor åverkan när man har gjort fina block eller ska kanta bräde eller så. Låt oss se hur den fungerar. För att styra de olika hydrauliska funktionerna så finns det några ventilpaket här, eller ventiler, som styr de olika funktionerna. Från stockstöd och nivårulle och stockklämma till stockvändare och så. Och de finns här. Själva hjärtat i hydraulsystemet, det sitter här under manöverpanelen. Och det är här vi har hjärtat i själva hydraulsystemet som pumpar runt blodet, hydrauloljan. Och hydrauloljan ligger i den här tanken som är fäst i ramen här. Här finns också en övertrycksventil. Här ser man också att det är två stycken ventilpaket för styrningen. Alla komponenterna här känns robusta, kolvar och hydraulmotorer och slangar och så. Inga konstigheter, ska nog gå och hålla liv i det här hydraulsystemet, det tror jag. Det man saknar, eller det jag har saknat möjligen när jag tänker på hydraulsystemet, är att man skulle ha en sån här blockvändare för att kunna vända blocket. Man vill inte använda den här stockvändaren som är lite vass i de här hakarna på kedjan, eller stockklämman som är lite taggig och kan vara lite besvärlig att vända stocken med. Så det hade inte varit alls dumt att ha en stockvändare eller blockvändare där. Dock kostar den en hel del. Någon gång så har jag saknat att man skulle vilja ha två stockklämmor, en i vardera ända lite mer, så att man kan klämma stocken på lite olika sätt. Och när man har om man ska kanta någonting och ha flera
skulle det ibland vara skönt att kunna klämma den på fler ställen. Nu har vi ju manuell stockspännare i bortre änden av sågen om man vill det. Och det har jag använt någon gång att spänna fast med extra borta i den änden. Men annars så tror jag att det här ska fungera riktigt bra. Och det är kul att man får se under huven kanske. Och sätt prenumerera om du vill se fler sådana här filmer om sågverket så du inte missar det. Och en tumme upp vill jag gärna ha också så att vi kan få lite fart på den här videon. Det vore himla kul. Det är väl inte alla som har sett under huven på en TrackMet-såg. Man ser dem bara på, med huven på och så. Så sätt gärna en tumme upp. Titta på någon av de här andra filmerna som vi har på kanalen. Och när jag går i bild så kommer det ännu en film här som du kan välja. Jag säger hej hej från Sundhult.